Tjena allihopa, hoppas allt är bra med er. Jag står här i Vallatorg i Årsta. Vallatorg. Idag blir det en helt ny video igen. En gymvideo som det alltid är på den här kanalen, för det är typ det jag har tid med. Men jag tänker att vi ska ha lite tid för matchallenges lite framtiden, i framtiden. Och jag hade ju en idé förut att jag skulle köra 24 bananer på 24 timmar. Va? Eller typ såhär 50 bananer på 24 timmar, alltså bara äta bananer. Varför ska jag göra det? Jag vet inte, tyst. Så fan, det kanske blir någon gång, jag och Martin kanske lägger det någon gång. Oh my god. Men idag ska vi köra push, det alla älskar. Vi ska köra hantlar, snedhantlar, eller hur? Lite sned, inte fläffrätt. Och så skippar vi axelpressen idag och kör någon mer övre bröst och sen någon nedre. Ja, jag tänker typ två övre bröst och sen lite utsida axel. Ja, lite flies. Ja, men det blir typ så. Något sånt. Lite triceps. Så att, vi drar iväg mot gymmet. Jag har precis jobbat hela dagen idag. Klockan är 5 och vi ska dra mot gymmet nu. Det är inte så soligt, men det kan bli en bra pushpass ändå. Jajamän. Så att, vi hörs på gymmet. Men jag måste flika in en sak här. Jag glömde köpa Nocco. Han glömde köpa Norre. Ja, och jag glömde gå upp och hämta Norre, för jag har ju flak, men jag är så jävla lat så jag orkar inte. Men vi kan dela på min... Nej, men jag tänkte men vi kan göra det. Men lyssna nu, vad jag tänkte. Det finns en Ica vid Årsadal. Jag tänkte jag smiter in där och tar en liten Nocco. Det är så? Ja. Men du får gratis eller? För att du... Ja, jag får ju gratis. Nej, alltså på Ica. Ja, ja. Du alltså, säger bara så här liksom. Nej, alltså jag går bara ut med. Precis. Ja. Så, hejdå. Va? En bra bit över 40 idag i snedbänk. En bra bit över 40? Ja, jag tänker det. För att jag kör minst 40 i alla fall. Jag har ju kört rätt mycket nu så här, hantlar och grejer. Mm. Kör bröst. Alltså vi kör inte bänk och sånt där längre. Och jag kör ju typ 50 flät så här. Mm. Börjar bli rest, alltså få upp den lite. Mm. Men jag tänker ganska fan bli mycket bättre på alltså snedbänk med hantlar. Mm. Jag kan ju göra typ 12 med 40, men jag tänker jag ska gå upp typ 46 idag kanske. Men alltså det här är den bästa Nocco. Det här är legit den bästa Nocco. Ni får gärna kommentera vilken er favorit är. Men jag har ju eller jag hade ju tre flak ljusmelva hemma. Så att den behöver vi inte dricka, för den har jag ju hemma. Fan, har du redan satt igång? Ja, jag har fan satt igång redan. Fan, smygstart. Ja, jag väntar på dig. Blir det här bra vinkel eller på bänken? Eller vill du ha längre ner? Alltså jag tänker, eftersom att vi inte kör någon axelpress så gör det ingenting om det är lite högre. Alltså det här kommer ju fortfarande träffa övre bröst. Jag tycker det där är mer nice. Ja, jag tycker vi kör den här lutningen. Martin vill köra en som är högre lutning, men jag tycker det här är nice. Och vi ska ändå köra en till övre bröst under, så vi kan köra så. Okej, men kan vi köra snedbänk då eller? Alltså i snitt. Du gillar inte den. Han gillar verkligen inte den övningen. Jag fattar inte varför. Jag tycker den är så jävla nice. Liksom. Nej, men det är det som är nice. Alltså, du blir stabil som fan. Vad är det? Han ringer mig. Kom igen Ruben! Thank you.
jag har gjort två sets nu, vi är ett kvar. Mm. Vad började du på? Du körde 46, jag körde 40 typ. Ja, jag körde 8 på 46, det är jag jävligt nöjd med faktiskt. Vi fick ju liksom mellan 6 och 10 reps där, så det är typ det vi siktar på för första setet. Liksom. Ja. Kör tungt. Så vad fick du nu andra? Andra setet körde jag... Vad fick jag? 9 kanske? Ja. Och 9. Jag tror jag skulle... Nästa pass tror jag får hålla mig till typ 46, 42, 44. För att jag fick fan 13 reps på 40 nu. Ja. Eller så sakta jag ner repsen lite nästa pass. Ja. Något sånt. Men, man ska alltid försöka göra vikten tyngre. Eller öka, eller något sätt. Så att muskeln liksom växer. Jag körde 36 nu. Ja. Fick 9 reps. Så jag kör kanske 34 nu. Försöker få så många där också sen. Men nu ska matchen köra så rullar vi. Men jag tänker, vad vi måste bestämma oss. Vad är nästa övning då? Ska vi köra? Vi kan köra Smith. Okej, okay, ja men då kör vi det då. Ja, vi kör Smith efter den här. Ja, yes. Okej, så jag tänkte gå igenom ett snabbt tips för att sätta upp en sån här incline-grej. Så här, för att veta ett lätt sätt liksom, vad som är i mitten, så är det egentligen bara ställa den där man tror att den är bra, så tar du unrackar den, sen så ser du här på markeringen att okej, den är rätt bra nu. Och då är det bara racka tillbaka den och sen köra. Så vi ska köra här nu, snea bröstet i Smith-maskinen här som det heter. Och den är ganska tung faktiskt, jag kommer typ lägga en 15 och sen en 10 och bara... Verkligen känna kontakt. Martin är på sitt sista set här. Ah, nej, vi har kört värsta droppset nu så att han köttar ut allting bara. Kom igen! Det är bra. Jag vilar igen. Ja. Så att efter det här så kommer vi att köra... Så kommer vi köra... Vad ska vi köra? Vi kommer köra axelpress. Nej, vad säger jag? Axelsidolyft. Så här. Men nu kör han här igen. Men jag tycker vi hörs via axellyft-grejen. Okej, okay, så att vi är på nästa övning nu. Det blev inte axellyft utan axellyft utan det blev triceps. Skull crushers. Vad the fuck med rumpan? Ser det bra? Ja, det gör. Så att vi kommer köra nu. Typ tre sets här. Och anledningen till att vi inte kör axlar och bröst nu, det är precis för att vi har kört två bröst på rad nu. Så vi kör triceps för vi har ingen mer pressövning. Sen så kör vi bröstflies, sen kör vi utsida axel och avslutar med triceps. Så att vi liksom tränar varje muskel innan vi får toppa, om ni fattar vad vi menar. Ja, skitsamma, nu är det för mycket snack här. Vi ska sätta igång nu, vi hämtar lite vikter och ja, kör.
vi kör skull crushers, då blir det mer liksom över huvudet. Då tror vi att det är liksom den här, eller? Ja, det känns mer som lång, alltså, ja. Man vill ju få, när man spänner sig här, så vill man ju få så här. Ja. Och då tänker vi i den. Och sen kommer vi köra något som är mer, något sånt där liksom. Ja. Nu kör vi det här. Ja, alltså jag vet inte, det här är bara vad vi tror. Vi har liksom inget, jag har ingen aning egentligen. Men jag tror det är bra. Ja. Det är en tung övning för Chris. Old school, cool övning. Ja, exakt. Det blir så att, vi kör den här nu och sen kommer vi hoppa över till, vad ska vi köra då? Du sa ju bröstflies. Just det, bröstflies och sen sidolyft och sen en till tricepsövning tycker jag. Sen är vi klara. Vi får inte läka på triceps. Nope. Vilken flies ska vi köra då? Jag tänker maskin, det är folk där. Pec-tec? Ja. Va? Vad kör vi nu då? Det är flies. Ja, precis. Så här, vi kommer behöva lägga 25 för vi är så jävla starka så den glider bak så här. Det är ju jävligt käft. Det här är liksom där så dåliga sidorna av att vara stark. Man behöver liksom hålla vi på och fixa typ så här. Två, oh, shit, så stark inte jag i alla fall. Jo, vi behöver. Men jag väger ju ett ton själv så jag sitter ju parkerad. Ja, tjena mors. Okej, så typ så här. Det blir typ som en pressfly kan man säga. Alltså ja, och det här är då nedre titten eftersom att vi har kört två övre tidigare. Så det är bara upp med bröstet. Man kan fan välja vart man vill. Upp. Ner. Ja, jag kommer köra för nedre patten i alla fall. Ja. Ja. Det blir bra. Nu börjar Martin gagga om någon axelövning här. Kan inte du visa? Ja, det man gör då. Man sätter den typ här. Sen kommer ni köra med så här kaps eller vad heter det. Så här handledsgrejer. Ja, just det. Och sen, ja, nu sätter jag bara på lättvikt här så jag kan visa. Men det man gör är att man tar så här. Sen kommer du ha, och vi gör så här, handledarna där. Och sen så ska du bara härifrån rätt ut. Mm. Den tycker jag är jävligt nice. Men då kör man med såna här istället. Som man sätter runt handleden och så. Oh ja, men vi testar det då. Ja. Sen kör vi tre sätt här. För att jag känner att våra axlar behöver fan jobba mycket. Sen funderar vi även på att slänga in lite bakre axlar. För att det är fan jävligt viktigt om vi nu ska tävla sen. Att man har den här, du vet, runda lucken här. Man ser bred ut från sidan. Mm. Och det är bakre axlarna som gör det. Så att vi ska nog köpa lite så också. Men nu rullar vi. Jag är klar här nu, jag tror Martin har ett set kvar. Nej, jag är klar, jag har kört tre. Okej, men då ska vi nu köra triceps. Vad tänker du, vad vill du köra till triceps? Jag vet inte, vi skulle kunna köra typ en armskabel. Eller vi skulle kunna köra två så. Ja. Eller? Ja, det kan vi. Ja. Ja, vi kan göra det. Det kan vi göra här också. Mm. Så vi kör det nu och sen är det nog klart. Ja, men du kan ju visa. Jag kan visa. Jag tror vi kan ha dem där och sätta händerna, ja exakt. Ja, exakt. Så då kör vi bara så. Bara spänner hela jävla tryckan. Så jävla bra övning egentligen. Sen så kör vi typ 2-3 setsar. Ja, 10-12 reps. Sen så är vi klara.
Såg oss köra triset där nere. Men nu, vi filmade det än så mycket. Men det här passet var bra. Ni fick se push. Nice. Ingen axelpress detta pass. Men nästa pass kommer vi köra axelpress, eller hur? Så vi kör lite samma annan grej. Ja, vi börjar. Alla muskelgrupper och sånt här. Nästa pass börjar vi med platt liksom. Precis. Sen kör vi axel och sen oss ner kanske. Ja, men det Detta var allt för den här videon. Glöm inte att prenumerera. Jävlar, kommentera någonting om ni tycker någonting i livet. Kommentera att jag har fet axel bakom ryggen. Nice, precis. Likea också. In på Martins kanal. Pusha honom till 2000 prenumeranter. Ja, och sen pushar ni Ruben till 1000 prenumeranter. Precis. Prenumerera inte. Vad fan gör du? Jag blir jätteledsen. Jag skulle bli jätteglad om just du prenumererar. Mm. Så att det var allt för den här videon. Tack för att ni kollade. Så tycker jag att ni kollar så jävla bra.